Nu provar Elena Resident Evil. Åh, oh, fy fan, läskigt. Jag ska bara höra lite. Här är en nyckel. Ska jag öppna då? Ja. Ska jag gå ner där? Nej, det går inte. Du ska gå till där du hittade tången. Eller vad säger du, Lena? Det är läskigt. Nej. Jo. Vad ska jag göra? Bara gå. Kommer han ta mig? Nej. Kommer han skrämma mig? Nej. Vilket håll ska jag? Samma som du gick innan. Men sluta. Vadå? Ska jag bara gå? Ja, samma håll. Helenas skit är ut. Få skita. Nej. Nej. Få spela. Vadå, varför? Ska jag bara gå? Ja. Vad var det? Nej. Jag tycker om spelet annars då? Läskigt. Läskigt? Ja. Någon, ibland är det spännande. Ja. Max, sa inget sånt.